Hej och välkommen tillbaka det här är Nika och Vi ska gå igenom, eller jag ska gå igenom, vi vet procentsatsen och om du vill hänga med så tittar du i sidan 89 för att börja med då Okej okay. När vi löser procent, vi behöver bara tre variabler som vi ska tänka Det finns ju andelen det finns delen och det finns hela. Dessa tre är jätteviktigt att du måste kunna identifiera skillnaden mellan dem i varenda uppgift som du kommer att räkna. Andelen, om du ser den, det är antingen i decimalform, i bråkform eller i procentform. Det är den som är andelen delen är ju antingen 100 eller mindre 100 är mer än 100 eller mindre 100 Det är inte så lätt att hitta den. Men däremot hela är det vi pratar om, det är 100 hela tiden. Så det är jätteviktigt att veta. Andelen, det är jättelätt att hitta. Du kan bara leta efter bråkform, eh, vad heter det nu då? decimal form eller procentform. I det här fallet är det procentform vi pratar om. Hela är det den som är 100%. Med tanke på den så har jag eh, introducerat den här många gånger till mina elever. Så att när man räknar är att här skriver jag hela och sen här är andelen. Och sen nej, nu är jag jag menar delen där. Och sen har vi hela där. Okej, okay? och sen är det ju andelen. det vi där med, ADR kan vara i bråkform eller i decimal. Okej, okay? du kan inte räkna med procent tyvärr. Så när du räknar antingen du räknar med andel eller med bråkform. I bråkform eller i decimalform. Hur räknar man detta då? Innan så räknade vi så här. För att kunna räkna andelen då dividerade vi delen med det hela. Det är den som vi gjorde innan. Okay? Men nu ska vi ju räkna delen. Vi skulle räkna delen, det betyder att vi ska multiplicera andelen med det hela. Så vi förväntar att när jag ska räkna delen jag förväntar att jag har Andelen och jag har hela. Vi okay. ska ta några exempel nu då. Till exempel, jag har hur 20% av eh, en timme Kanske den där som vi tar. Så vi vet redan att uh, 20% är ju andelen och en timme är ju det hela. Så om vi pratar om delen Vi räknar 20% i bråkform är ju 20 hundradelar multiplicerat med 60 då har vi den, den, den och den. Så har vi 12 eh, minuter. Okej, okay. så 20 av en timme är ju 12 minuter. Det finns ett annat sätt att du kan göra. Du har 0,2 multiplicerat med 60. Då har jag 12 eller 120 men jag måste ha kommatecken 0 där. I mellan 0 och 2 minuter. Så eh, Ja, bara de, multiplicera som jag har sagt här, hela och andelen. Det, viktiga, det svåraste kanske är hur man identifierar andelen och hela. Men det är inte så svårt här. Det är svårare sen när, när man pratar om delen och hela samtidigt där. Det är lite svårare. Okej, okay? så om du känner dig redo nu det finns uh, några, några exempel som finns i din bok. Eh, som du kan Du kan göra och sen du kan du kan fortsätta jobba med i sidan 90 20, 2028 till 2036 och sen så här att det finns fler utmaningar, 2a i sidan 91. Fler utmaningar är det för dig för att bekanta olika situationer i, i, um, i aritmetik. Det har ingenting att göra med uh, matematiken i aritmetik och uh, särskilt där handlar det om, om andelen i procent i decimal eller i bråkform och sen nästa gång så går jag igenom vad vi kallas för förändringsfaktor. Vi ses då. Hej då!